Hej! Det är många som skriver till mig nu om min onlinekonsert på void.se som har premiär 26 februari klockan 19. Ni undrar över hur man ska gå tillväga och hur det funkar. Och det hela är faktiskt väldigt enkelt. Man går bara in på void.se och så köper man onlinekonserten. Så får man en länk som man använder sen. Och så kan man titta i sin mobiltelefon, man kan titta i sin dator eller kanske till och med koppla upp datorn till tvn som man har och titta på den. Så möjligheterna är många. Så det är jätteenkelt för oss att kunna mötas från soffa till soffa med starten 26 februari. Och sen får man ju också ha den här konserten i 48 timmar, så man kan streama den hur många gånger man vill i 48 timmar. Det tycker jag är jättebra. Det är ju fantastiskt. Då kan ni kolla in varenda låt extra noga, och speciellt era favoritlåtar kan ni bara lyssna på om och om igen. Så jag ser verkligen fram emot det här. Jag och Sofie har spelat in den här konserten i vårt vardagsrum. Och jag har suttit och klippt och klistrat och mixat ljudet i min studio. Så det ska bli det allra bästa för er. Och att vi kan känna att vi kan bara flyga iväg med musikens kraft. Och mötas från hjärta till hjärta över internet. Som ju är det enda sättet att mötas för oss just nu. Så vi ses. Ha det underbart. Rymdkram.